Det var en gång en pojke som fick en skattkarta av brevbäraren som sa tack. Sen gick pojken på direkten och letade. Och sen hittade pojken skatten och öppnade han skatten och såg så mycket juveler och guld. Sen blev han vilse i skogen. Så han visslade han i visselpipan. Sen kom hans flickvän och sa... Och sa hon, vad hittar du den? Sa hon, jag hittar den i skogen. Så gick de till bäcken och så var ett troll där som sa hej. Och de sa också hej. Trollet trodde att de var elaka. Det var de också. De var också det. Sen kom trollets mamma häxa som gjorde dem. Sen gjorde hon en trollformel. Sen som gjorde de till grodor, sen bullar, sen blev de människor. Sen gick de hem och fikade med buller, saft och kakor.